ska du någonsin kunna bli svensk. Jag lovar. Tänk om vi kunde åka till Spanien. Det är inte mycket tid kvar. God morgon, min solstråle. Du verkar pigg och utvilad. Ja, du har fått sova, men Axel väckte mig 4 gånger i natt. Oj. Var är Hassan? Han gick för 1 timme sen. Vi pratade nämligen med Ylva tidigare. Hon sa att hon har en jättebra idé. Mm-hmm. Ja, jag vet inte vad. Okej, vad bra. Jag hoppas att det läser sig för honom. Han verkar vara en bra kille. Ja, och att han hittar ett fast jobb. Förresten, Konrad har ju en städfirma. Kan inte du kolla med honom om han har ett jobb till Hassan? Nej, men Jamal, inte pappa. Jag litar inte alls på honom just nu. Jag vill inte utsätta Hassan för dig heller. Nej, okej, men han behöver verkligen ett jobb då. Hallå! Är det du som är Hassan? Yes. Är du som är Ylva? Ja. Välkommen hit. Tänk på. Tack. Vilket fint litet hus. Ja, eller hur? En härlig liten stuga. En kolonilott. En vad? En kolonilott. Förr i tiden så kunde arbetarna få små tomter för att odla potatis och grönsaker. Mm. Och nu ska man hyra en sån här liten stuga mitt i stan. Ja, det finns inte precis i Afghanistan. Alltså, jag är verkligen jättetacksam för att du hjälper mig. Men jag kommer fixa en egen lägenhet så fort jag kan. Jag vill ju helst klara mig själv. Ja, jag förstår det. Det är därför du får bo här i kolonilotten. Så länge du behöver. Tack. Men kom så går vi in. Ja, välkommen in i stugan. Tack. Kändes som hemma. Ja, här har vi köket. Och här är sängen. Vad gör du annars då? Annars? Ja, på fritiden när du är ledig. Vad håller du på med? Ja, alltså, jag håller på med lite poesi faktiskt. Spoken word. Nej, vad kul! Men du, då måste du komma till min SFI-klass. Ja. Ja, och läsa poesi för klassen. Mm. Ja. Alltså, jag är lite nervös inför den här arbetsintervjun. Skulle inte du kunna hjälpa mig lite? Men jag jobbar. Ja, men snälla, det går superfort. Ja, okej. Okej, bra. Vi låtsas att det här är en anställningsintervju och ja, du är personalchef som ställer frågor, okej? Ja, okej. Men i så fall är jag en väldigt sur personalchef som egentligen inte har tid utan måste jobba. Ja, ja, okej. Hej, Jamal. Sätt dig. Ja, jag har läst ditt CV och det ser ganska bra ut. Men jag ser att du har bytt jobb väldigt ofta. Ballongkonstnär. Vad är det för något? Ja, det är när man ska vika en... Men hallå, det där finns inte kvar på mitt CV. jag kan se att du har jobbat som taxichaufför. Ja, det stämmer. Ja, och jag kan också se att du vid ett tillfälle kidnappade en ung, snygg tjej, stal en taxibil och körde ut på Värmdö mitt i natten. Snälla, kan inte du vara lite seriös nu? Det här jobbet är viktigt för mig. Förlåt, Jamal. Oroa dig inte.
kommer att gå jättebra. Tror du? Ja. Ja, jag tar honom. Tack så mycket. Det här är min nya kompis Hassan. Han kommer från Afghanistan. Och jag tänkte att ni kunde få ställa frågor till honom så att han får berätta om sig själv. Ja. Mm. Vad jobbar du med? Jag har jobbat som städare, men just nu söker jag jobb. Mm. Vad heter din mamma och pappa? Min mamma heter Mina och min pappa heter Mahmoud. De bor i Kabul i Afghanistan. Hur gammal är du? Jag är 21. Vad ska du göra efter lektionen då? Jag vet inte. Du då? Okej. Hassan, du skriver ju poesi också och har lovat att läsa en dikt för oss. Men jag tänkte, kan du bara berätta lite om varför du håller på med poesi? Ja. Med poesi så vill jag berätta om mitt liv och vad som jag har varit med om och vad jag känner. Både det som är bra och det som är dåligt. Men då så, Hassan. Vill du börja? Ja, okej. Snälla, låt inte mina ord avskräcka dig. Låt dem väcka dina förväntningar efter förändringar och förbättringar. Låt dem förhindra försämringar. Jag befinner mig mitt i kaoset. Blundar och allt jag kan se är löften som är brutna, ögon som är slutna, era nävar som är knutna och vänner som är bortglömda. Jasmin är ett fint namn. Tycker du? Ja. Jag vet inte. Men jag tyckte om din poesi. Den var vacker. Tack. Det var en grej jag skrev för länge sedan faktiskt. Finns du på Instagram? Ja, absolut. Det är Hassan the homie. Jag vet. The homie. Jag är till dig. Är det sant att du inte får stanna i Sverige? Alltså, jag vet inte. Vi får se. Men jag vill verkligen inte åka tillbaka till Afghanistan nu. Det är ju bara skit där. Ja, jag förstår. Okej, Hassan. Nu måste jag åka hem. Men det var roligt att prata med dig. Detsamma. Men du kommer väl tillbaka hit igen? Om du vill. Kära Jamal, varför använder du inte nyckel? Pappa. Martina, jag vill be om ursäkt. Kan du inte förlåta mig? Vad har hänt med dig egentligen? Det var några som påstod att jag var skyldig om pengar. Påstår att du är skyldig om pengar? Jag kanske var skyldig om lite pengar. Det var ju därför det blev så fel när jag skulle sitta barnvakt sist. Jag är fortfarande väldigt arg på dig. Och jag tycker du är dum i huvudet som omgås med sådana människor. Nej, men jag ska sluta. Det var ett misstag. Snälla du, kan du bara förlåta mig? Jag gör vad som helst. Det finns en sak som du skulle kunna göra faktiskt. Vad som helst, Martina. Jag lovar.